Michael Jokana, ledare för May-nätverket, avtjänar redan fängelsestraff för redan begångna brott där han tidigast kommer ut runt 2028. Men nu som sagt åtalas han för grovt vapenbrott, mord, försök till mord vid 2 olika tillfällen, förberedelse till mord, förberedelse till allmänfarlig ödeläggelse, grovt brott. M5 från May-nätverket åtalas för grov misshandel 1 juli 2020 i Mall of Scandinavia. Förberedelse till allmänfarlig ödeläggelse, grovt brott, mord, förberedelse till mord vid 2 olika tillfällen, grovt vapenbrott samt försök till mord. Hassan åtalas för grovt vapenbrott, förberedelse till mord, försök till mord samt mord. Den 18 januari 2020, ledaren för May-nätverket, Michael, eller Mike, sitter i en bil med sin flickvän och en vän, Emil, som agerar som hans chaufför. De rullar in på en bensinstation, Circle K, vid Kungens Kurva i södra Stockholm. Kort därefter avlossas minst 26 skott mot bilen Mike sitter i. 17 av dem träffar bilen. Mike är uppväxt i Vårby och har sedan år tillbaka en intensiv och blodig konflikt med en annan man från Vårby. Shia Blamori, ledaren för Vårby-nätverket. På lördagen 18 januari vid cirka 16:40 på bensinmacken så kommer en annan bil och 2 skyttar från en annan bil avlossar ett kulregn mot Mikes bil. Föraren, Emil, träffas av 9 skott i nacken, bröstet och ryggen och avlider på platsen. 3 av skadorna var dödliga var för sig enligt åtalet. Mikes flickvän träffas av 3 skott bland annat i huvudet och får allvarliga skador men överlever till slut. Mike, som är måltavlan för attacken, klarar sig helt oskadd utan att bli träffad av några kulor. Måltavlan Mike och offret Emil är tidigare dömda för grovt vapenbrott vid samma tillfälle och tillsammans. En då 24-årig man, Jonas, är den enda som fälls för mordet och mordförsöken. 24-åringen har varit föraren av bilen därifrån det kommit massiv eldgivning från minst 2 skyttar med 2 vapen mot bilen Michael sitter i. I hovrätten får han livstidsfängelse. I efterspelet är Mike ute efter hämnd och enligt åklagare vid olika tillfällen har han planerat samt själv försökt döda män från Vårby-nätverket och lierade nätverk. Michael Jokana är ledaren för nätverket May eller May-nätverket. Han kallas även för Mike. I nätverket ingår enligt polisen bland annat M5, Hassan och Robin och ett 10-tal andra. Enligt åtalet har Michael, M5 och ett antal andra gärningsmän uppsåtligen tillsammans och i samråd enligt en gemensam brottsplan under perioden 20 till 30 juli 2020 i bland annat Stockholmsområdet planerat att döda en eller flera av MT, Salle och Marcel samt ett antal andra oidentifierade målsäganden vid bland annat följande tillfällen. 21 och 22 juli 2020 planerat och försökt att döda MT och Salle. 23 till 30 juli 2020 planerat att döda MT, Salle och Marcel. Dessutom Mike, M5 och ett antal andra gärningsmän har under perioden 23 till 30 juli 2020 planerat att åstadkomma en explosion som om brottet fullbordades hade framkallat fara för annans liv eller hälsa eller för omfattande förstörelse av annans egendom. Ledare Michael Jokana och ett okänt antal andra gärningsmän har uppsåtligen och tillsammans och i samråd enligt en gemensam brottsplan den 21 och 22 juli 2020 på Hundhamravägen i Norsborg försökt att döda en person genom att avlossa ett stort antal skott med en automatkarbin av typen Kalashnikov mot en bil i vilken måltavlan befunnit sig.
Polisen har hittat skotthål i en parkerad bil och enligt MT själv i krypterade chattar är det samma vita Audi RS4 som dyker upp då och avlossar skotten som vid Adriana-mordet bara en vecka senare. Efter mordförsöket 22 juli 2020, 2 dagar senare, skjuts det igen på Idens väg i Norsborg. En dörr till en bostad blir bland annat träffad. I slutet av juli 2020, M5 har tillsammans och i samråd med bland annat Mike, rapparen Tian och rapparens bror enligt en gemensam brottsplan den 30 juli 2020 i Djupdalsgaraget på Djupdalsvägen 1 i Sollentuna utan att ha rätt till det innehaft 3 skjutvapen som senare kom att användas vid mord och mordförsök den 2 augusti 2020 på Sankt Botvids väg 3 i Norsborg. Vapnen har, tillsammans med en bil som användes vid mordet, använts vid inspelningen och produktionen av en musikvideo som har gjorts allmänt tillgänglig via internet. Vapenbrottet är grovt eftersom gärningsmännens avsikt har varit att publicera och sprida bruket och innehavet av vapnen på internet i syfte att förstärka sin kriminella identitet och våldskapital. Till styrkan av att Michael Jokana, ledaren, är pådrivande i att Tians musikvideo Blue Cheese ska publiceras, att musikvideon har en tydlig koppling till organiserad brottslighet och att det bakom framtagandet av musikvideon fanns en tydlig vilja att genom videon markera makt och styrka utifrån förekomsten av bland annat vapen och viljan att använda dessa också för dödligt våld. Inspelningen till musikvideon sker 30 juli 2020. Bara några dagar senare mördas Adriana. Rapparen Tian får efter mordet instruktioner om att dölja den vita Audin och scenen där Michael går upp ur takluckan på den vita Audin och riktar AK47 mot kameran och den klipps bort innan musikvideon Blue Cheese publiceras på YouTube. Senare när polisen går igenom rapparen Tians mobiltelefon så hittas en text. Rapptexten påträffas i appen Anteckningar med tidstämpel 8 juli 2020 med bland annat följande verser. Shoutout till kranen, skicka last på 100 keys. Shoutout M, your drive-by när han pumpar blue cheese. Skicka video på Sky för jag älskar scener blod spills. Shoutout M, han är skyttekung. Åklagaren menar att styrkan av Tians rapptexter syftar till att hylla Michael såsom ledare för en kriminell gruppering, Main-nätverket, och att det bakom framtagandet av texterna funnits en tydlig vilja att genom musiken markera makt och styrka utifrån förekomsten av bland annat vapen och viljan att använda dessa också för dödligt våld i förhållande till andra kriminella grupperingar. Mike, M5, Hassan och ytterligare en gärningsman har tillsammans och i samråd enligt en gemensam brottsplan den 1-2 augusti 2020 på olika platser i Stockholmsområdet och i Västerås planerat att döda Ilja Jurkovic, Marcel och Heidar från Vårbynätverket. Ilja, som numera avtjänar ett långt fängelsestraff, var högt uppsatt inom Vårbynätverket. Bara knappt en timme innan Adriana-skjutningen sker så befinner sig Ilja på bensinmacken vid McDonalds i Norsborg. Enligt åklagaren har Mike, M5, Hassan plus en ytterligare man den 2 augusti 2020 anlänt till brottsplatsen runt 03.24 i en falskskyltad vit Audi från vilket de avlossat ett stort antal skott vid flera skottillfällen med 3 vapen. En automatkarbin Kalashnikov, en kulsprutepistol Scorpion och en revolver Smith & Wesson. Automatelden har avfyrats urskillningslöst och svepande. Minst 21 skott ska ha avlossats. Syftet är att Salle, MT eller någon av deras vänner som befunnit sig på parkeringen utanför McDonalds skulle träffas av skotten. 2 av skotten träffar istället 12-åriga Adriana som avlider till följd av skottskadorna. Hon träffas på högra sidan av bröstryggen med en mycket kraftig söndertrasning av levern och med ett sannolikt utgångshål på den vänstra sidan av bröstkorgen
och en skottskada med ingångshål på den vänstra handryggens lillfingersida med ett skottkanal snett uppåt genom handleden och utgångshål på underarmens böjsida. De egentliga måltavlorna för attacken kommer undan oskadade och kommer tillbaka till platsen och försöker hjälpa Adriana. De stannar på platsen och talar med polisen. Mordet på Adriana får mycket uppmärksamhet i media. Enligt åklagaren ringer en av måltavlorna, Salle, in ett anonymt tips och säger att den vita Audin skyttarna sköt från syns i Tians musikvideo Blue Cheese och har syns till i ett garage i Sollentuna. När polisen åkte ut till platsen var bilen inte kvar. Däremot hittade man en patron från en AK-47, en Kalashnikov. En kriminalteknisk undersökning visade att samma automatkarbin används vid skjutningen av flickan. Vapnet kopplades även till 2 mordförsök, de i slutet av juli i Norsborg. Rapparen Tian dömdes till 4 års fängelse i hovrätten. Hans bror dömdes till 5 års fängelse i hovrätten och den tredje mannen fick 2 år och 6 månaders fängelse i hovrätten.